Hej Anders, jag ska visa hur man kan använda Klistra in special för att konvertera data till tusental. Till exempel som vi ser i resultaträkningen här så har jag beloppet 67 miljoner 76 000. Jag skulle istället vilja att det stod just 67 000 76 och få bort nollorna. Alltså göra om det till tusental istället. För att göra det, skriva in siffran 1000 i en cell till höger om ett område. Markera det och kopiera. Sen markerar jag mitt område, högerklickar och väljer klistra in special och väljer åtgärden dividera. Ni ser att det finns många andra åtgärder också, men här dividera. Vad kommer det innebära då? Jo, att cellen som jag har kopierad kommer att divideras med alla belopp som jag har markerat. Jag klickar på OK och där ser ni hur min data är konverterad till tusental. Som sagt, ett smart sätt att använda klistra in special för att konvertera data till tusental. Hoppas det var till nytta. Tack för att ni har tittat.